Ni tid för kvällen innan, Bob? Ska komma ut och känna på planen och spela för 15-20 minuter i ungefär det området som man kommer att spela på matchen. Och känna hur det känns att vara där i den delen av planen och så man inte helt annorlunda när man kommer ut imorgon. Är du belåten med planens konsistens? Fantastisk plan. Du har spelat här förr. Är det stor skillnad på då nu? Klart, vi gjorde en bra match. Om man då drar ifrån själva resultatet. Ja. Så det är ju hyfsat. Ja. Så att det känns kanske lite säkert nog kommer vi springa ut imorgon. Det gör det? Ja, något alltså. Det känns inte så mycket som en bortamatch som sist. Det är för att det är en neutral plan. Och trots att det blir två gånger så många engelsmän som svenskarna här imorgon så tror jag ändå den tyska neutral supporten kommer att hålla för oss egentligen. Om du ser till laget, 1976 var det. Hade du bättre lag då än idag? Nej, det hade vi inte. Men kanske då hade vi en bättre blandning av rutinerade och unga spelare idag. Inför imorgons match i alla fall med Roy Andersson och Bosse Larsson borta så har vi en väldigt ung lag. Jag tar han, jag lärde mig. Jag tar han. Nej, jag tar han. Jag tar han, Magnus. Get Tommy. Close him down. Support him well, Roland. Lung. Hur känner du den nu? Kommer du att somna lite ikväll? Det tror jag säkert. Det gör du? Ja. Ja, det är ju... Jag vet inte om det är den 50 eller 60 matchen som har varit med där utomlands. Så du tycker... Men det är ju vana nu. De har lite rutin det här liksom. Om du skulle ha svårt för att somna, vad gör du då? Ja, då läser jag någonting helt enkelt. Vad läser du då till exempel? Ja, just nu så läser jag... Breden Struva. Breden Struva, ja. Kommer du sova gott i natt? Perfekt. Men du då? Inte så bra. Det är matchdag den 30 maj 1979. Och medan Nottingham som Malmö FFs supportrar har färgat stan röd och blå i natt så har ni sovit gott i era sängar. Har du sovit gott som du sa du skulle göra? Ja, det har jag faktiskt gjort. Jag har sovit mina 8 timmar i alla fall. Nu på förmiddagen började jag först säga ett säng här i Lägg och Linn i stan. Och sen så i eftermiddagen så blev det 2,5-3 timmar sömn. Ja. Direkt upp till en lunch. Men det känns som vanligt här. Det är de vanliga spåren som fungerar fortfarande trots betydelsen av den här matchen. Hjälten nummer 1 från kvartsfinalen mot Krakow, Puskas Ljungberg. Bosse Larsson hade skadat lämnat banan. Polackerna ledde med 1-0. En halvtimme var kvar av matchen och då gick det så här.
Anders Puskas Ljungberg. Det här var väl någonting du inte hade kunnat drömt om? Nej, det är helt underbart. Jag kan inte, man kan inte beskriva det i ord nu så här efteråt. Det såg ju rätt så illa ut i ett tag på oss faktiskt. Men jag tyckte vi spelade första 20 minuterna och halvtimme en underbar fotboll. Va? Och därför hade jag hoppet kvar. Vi kom ju ut i andra halvlek tyckte jag och tog nya tag. Och jag tyckte faktiskt att vi var väl värda detta. Tre mål i en Europacup-match, en kvartsfinal, vad säger man då? Ja, vad ska man säga? Man får ju vara jättelycklig. Det har jag ju aldrig fått göra och det går inte att beskriva hur underbart det känns. Alltså. Vad säger man när man vinner och går till semifinal i Europacupen? Hur känner man sig en sån kväll? Just nu tänker jag inte på semifinal, jag tänker bara på att vi vann match och ni gjorde en underbar match. Det kommer väl ikväll eller morgon när man slår upp tidningen. Man har svårt att sova i natt i alla fall. Men det känns underbart. Ja, vi hör ju MFF-låten i bakgrunden. Den tycker de om att höra, va? Ja, och publiken tyckte det var fantastiskt. Den höll igång hela matchen igenom. Det kvittar om vi låg under med 1-0. De stöttar oss verkligen. Jag hoppas att det fortsätter så i år. Det här är Erik Persson. Nej, Malmö FF har gått till semifinal i Europacupen. Är inte det egentligen det finaste ögonblick i fotbollslivet? Det börjar verka sund nu när man har samlat sig, så gör det det. Och vad jag beundrar speciellt var ju efter 0-1 när allt så mörkt ut och vi kunde vända det till 4-1. Det vill säga vilken oerhörd kampvilja och vilken moral det finns i det här blå ljusblå laget. Trodde du de kunde samla sig som de gjorde? Jag var inte direkt. Det är klart att när de gjorde 0-1 då visste vi att vi måste göra 3 mål för att vinna. Och det verkar som polackerna slappnade av just det och tänkte att de hade segern hemma, men det hade de inte. Det är det jag har sagt innan, jag sa ännu en gång här, att vi spelar idag inte bara för Malmö FF. Vi spelar för svensk elitfotboll och visar att våra svenska lag så småningom ska kunna jämföras med de allra bästa utländska. Och därför vår triumf idag en triumf för svensk elitfotboll. Här är 700 journalister, 400 fotografer och 200 filmfotografer och 80 000 människor i bästa fall. Skrämmer inte det, Staffan? Nej, det tycker jag inte. Vi brukar inte uppleva journalisterna speciellt annars heller. Det är väl ni mer ni i ledning och styrelse som är på presskonferensen. Vi är inte på presskonferensen, vi har legat och sovit lite uppe i eftermiddagen. Så de där var 700 eller 200 eller 3, det är helt igår. Nej, jag får ingen känsla av det liksom. Det var du som har berättat det för mig. Jag kan väl 25 ljuger kanske, vet man inte. Är det roligt att spela inför mycket folk? Ja, det är det. Är det det? Det är kul. Ja. Även om de inte alla är för er, ens majoriteten? Nej, det har ingen betydelse, det är skoj ändå. Ja, det har betydelse, men det har också betydelse att det är mycket folk och mycket stämning. Jag känner det personligen liksom, även om vi spelar borta i de här Europacup-matcherna så kanske 95% av publiken håller på sitt hemmalag. Men det är ändå skoj att spela, va? Det är stämning. Det, ja, jag tycker. Tycker jag, den här matchen idag, det är alltså när vi står i gången innan vi går in på planen och så formulerar in på 2 led och så här huset. Det är det som är det underbart, tycker jag. Ja, så är man då på väg till något som ingen vågade tro på ett par månader tidigare. En dröm som blev verklighet tack vare Tommy Hanssons segermål i semifinalen mot Austria Wien på Malmö stadion. Meine Damen und Herren, liebe
liebe Zuschauer, zu Ihrer Unterhaltung spielt heute das Musikchor des Grenzschutzkommandos Süd unter Leitung des ersten Polizeihauptkommissars Josef Bollinger. Und jetzt geht's weiter mit dem Vorspiel, und zwar mit den C-Jugend-Auswahlmannschaften zwischen Bayern und Hessen. Spielstand zur Halbzeit 1:0 für die Hessen. Ja, wie hopp ich noch? Gut. Gut. Språk ges de nära 80 000 åskådarna information om dagen och förutsättningarna. Spelet kan börja, och vi ser hur de blå redan i inledningen av den här finalmatchen har en rejäl chans att ta ledningen. Spelar upp den, så skarvar Erlandsson fint bakåt till Kent Jönsson på egen planhalva, och han är långboll att springa på ner mot, där nickar Börs och nickar fel, och plötsligt kommer han fri Lindvall, och ska loppa över Kilsson i en jättekang, och vi stoppar direkt så att han lyfter bollen rakt upp i luften. Kenny Börs missar bakåtpassningen, och Jan-Olof Lindvall får sitt livs finaste kang.
Till alla tidigare skador kommer Staffan Tappers. Hans fotsmärtor tvingar honom att från bänken se Nottingham Forest göra finalens enda mål. Enorm lycka hos segrarna, Europacupvinnarna 1979 och ledsna nynor hos Malmöpojkarna. Glädje blandad med sorg. Jan-Olof Kinnvall tolkar strax Malmöspelarnas känslor. Det känns för jävligt, rent ut sagt. Att förlora med 1-0, det känns inte bra. Hade varit ett par mål så hade varit... Jag hade chanser, jag hade en bland annat själv första halvlek. Jag får lite av bollen studsar, jag lyckas inte med lobben. Det känns inte, det känns för jävligt. And we're delighted, obviously, for taking a European Cup back to England. What do you say about this fight? Tonight's match? Yes. Well, your side, no concern of mine, but I must be honest. Oh, yeah? They play with full commitment tonight. Full marks on the Malmo side. They stretched us tonight. And you were surprised? Yes. För jag kände att när man såg Nottingham springa ärevarv med den där stora bucklan så skadade en lite i hjärtat. Man ville ju hellre se att det var det blålaget som hade gjort den ärerundan. Men sen tyckte jag att våra spelare gjorde en vacker gest när de sprang rätt över planen och hyllade de supporterna som höjde på oss. Så att besviken, det är klart... Det blir inte den riktiga glädje idag, men varför ska man inte ta ner månen från himlen? Det kan man inte. Jag tycker det är en fantastisk sak att kunna nå en final i Europacupen. Det är i alla fall Europas bästa lag som spelar. Staffan bad att få behålla den själv. Det får han tyvärr inte göra, utan jag hoppas att det finns en liten särskild spelarhörna från och med nu i MFFs klubblokal och bland alla de andra priser som finns förut. Va? Vi gratulerar er en gång till er stronga insats. Tack ska ni ha. Vad var det för faktorer, Bob, som gjorde att MFF gick så här långt i Europacupen? Well, jag hoppas att det var en resultat av en hård satsning under de senaste 5 år. Och jag tror att, att resultatet var att både psykiskt, fysiskt och taktiskt vi var förberedda för att konkurrera mot vår proffs motstånd ute i Europa. Så Europacupen är alltså inte slut, utan det får vi se i framtiden hur verkligen det här året verkar inom föreningen. Alltså jag skulle säga att Europacupen är väl egentligen bara början.
Right, let's try the runs in there now. Steady, steady. Well, run, Stafford. Pin out, buddy. Touch. Oh, bad luck. That's a good run. Två år sedan när ni vann SM-tecknet. Från det laget så var det bara tre spelare med idag. Hur bär ni er åt? Jag skulle tro att det finaste och viktigaste vi har gjort de senaste åren med FF var när vi etablerade starten av vårt fotbollsuniversitet för 1,5 år sedan. Ur det universitetet har det framsprungit praktiskt taget hela det här ungdomliga, fantastiska laget som vi har här nu. Och jag är ganska övertygad om att får vi behålla dessa unga spelare så har vi ett internationellt storlag inom ett par år här. Martin, 4 mål i rad. Det har du aldrig gjort. Nej, det är den 40 gången. Det är 40 gången. Ja. Det är mer än ett hat-trick, sa jag alldeles nyss, så det är det ju. Ja, men lite flyt så kan jag göra ett till, men jag hade god utdelning idag. Det har gått lite trött för dig, men nu helt plötsligt så släppte allting. Har du någon förklaring? Ja, vi hade gett oss på att vi skulle vinna idag och det blev en riktig urladdning och ja, vi vann. Vi ville visa att vi var Sveriges bästa lag. Och det är ni ju. Ja, även i cupsammanhang. Jag menar, vi har visat det i Allsvenskan och vi vill visa det i cupsammanhang också. Malmö FF, Sveriges ledande fotbollförening, ett vanligt normalt idrottsår. MFF har inte förlorat en premiärmatch på 37 år och de flesta trodde nog att det skulle gå vägen även denna gång hemma mot Djurgården. Men det fanns en som varnade och hade lite tvivel. Men just den här serien känner jag på mig att vi kommer närmare och närmare det ögonblicket när vi förlorar en premiärmatch. Men då får vi väl ta det då. Klubbens ordförande Hans Cavalli Björkman hade tydligen ett sjätte sinne. Det tog emot i premiären denna gång. Visserligen gjorde spelarna tappra försök, men antingen var de spända eller var det någonting annat som klickade. Här är ett av få någorlunda farliga anfall. Mål blev det inte. 0-0 i paus. En typisk bild av MFFs anfall i denna premiär. Bolluslingen ville inte in denna aprilsöndag. Slutsignalen mottogs inte med några jubelrop. Djurgården hade vunnit med matchens enda mål och det blev en moloken utmarsch. Det här ingick inte i ritningarna. Tur att det var säsongens allra första match av betydelse. Det skulle ju komma många, många fler tillfällen till uppryckning. Av förklarliga skäl var det heller inga segerrop som skallade i omklädningsrummet. Cupfinal på Råsunda den 29 juni. Stor fest och uppståndelse.
Dags för spelarna att ta Råsunda i besittning. Först Johnny Feder. Nummer 2, Per Ågren. Nummer 3, Peter Jönsson. Nummer 4, Roger Ljung. Nummer 5, Jean-Paul von der Borg. Nummer 6, Niklas Larsson. Nummer 9, Joakim Nilsson. Nummer 10, Leif Enqvist. Nummer 11, Håkan Lindman. Det var en underbar sommardag och det skulle bli en härlig match. Fjärran från när lagen möttes i Malmö i april. Titta här när Jonas Tern spelar fram Joakim Nilsson. En uppvisning i den högre skolan. Tern hade för övrigt gjort ett praktmål i semifinalen mot Göteborg och han var mycket bra under den här perioden. Det skulle bli 2-0 före paus. Målgörare denna gång Håkan Lindman. Djurgårdsmålvakten Anders Almgren kan ingenting göra. Ingen trodde i det här läget att MFF skulle missa cupburtan. Och för att understryka detta gör här Leif Enqvist 3-0. Det här var också en sån här match där det syntes att MFF-spelarna trivdes. Roy Hodgson behövde långt ifrån skämmas för sina adepter. Svenska kuppen, eller som det heter Skandiakuppen, till Malmö FF för 14:e gången. Och sedan, ja då sjöng MFF-arna både ute... Vi segrar skall men inte falla. Det ordet bör vi alltid minnas. Och att gifta sig så lätt det går. Och inne. Som en för klubben alla. Vi segrar skall men inte falla. Det ordet bör vi alltid minnas. Och vi ska se så lätt det En vanlig allsvensk match väntar sista augusti borta mot Halmstad. Bengt Madsen hjälper till att bära kofferten till allmänt jubel. Det är tydligen inte vanligt. Det här är en kort bortamatch. Det är ju bara 15 mil till Halmstad. Så resan företas med buss. Som vanligt samling och avfärd från Malmö stadion. Det är en avspänd tidig resa samma dag som matchen spelas. Men även om det går snabbt till Halmstad så blir det fikapaus. Spelare och ledare kopplar av, sträcker på benen i Gretetorp. Och det snackas inte bara fotboll utan även mycket annat. Hästar till exempel, det är ju en och annan MFF-are som intresserar sig för travet. Men Roy Hodgson och Bosse Augustsson tror jag inte pratar V65. Här snackas om matchen lite senare på dag. Ankomst till Örjansvall i Halmstad i god tid. Lugnt och stilla. Avkoppling före match är nästan lika viktig som träning. Lekfull uppmjukning samtidigt som spelarna får känna på mattan. MFF ligger nu i topp i Allsvenskan och vill inte gärna förlora den här matchen. I omklädningsrummet massage naturligtvis, men även koncentration. Stefan Schwarz. Martin Dahlin. Det är någonting speciellt när MFF kommer på besök till Halmstad. Därför lite extra festligt. Mycket folk, 7500 åskådare. Och publiken förväntar sig en både spännande match och ett bra spel. För dagen rödklädda MFF-spelarna har dock inte lämnat något åt slumpen. Laddningen är klar, omgivningen glöms. Och det ska slås om två viktiga poäng. Martin Dahlin fixar till så det blir 1-0 till MFF i första halvlek. Men säga ska att Halmstad innan dess missat en straff. Ändå ingen oförtjänt ledning. Så småningom blir det en arbetsseger. 2-0 för MFF. Och serieledningen behålls. Kanske hade flera av spelarna redan i Halmstad detta i åtanke. Den 13 september, årets stora fotbollfest i Malmö. Första omgången i Europacupen mot ett av Europas stora klubblag, Inter från Milano i Italien. Så är det då om dags för match, den första av två mot Inter. Gissa om spelarna är laddade. Men det är ju faktiskt också italienarna. En härlig kväll, mycket folk och alla vet vad det gäller.
Minerna på Interbänken visar med önskvärd tydlighet att här gäller det allvar. Mållöst länge, MFF har spelat bra, en kvart före slut frispark. Jocke Nilsson ska svara för den. Håkan Lindmans kalufs finns där och det blir 1-0 för MFF. Och det var inget oförsent ledningsmål. Inter hade hela tiden spelat taktiskt och defensivt men samtidigt väl fegt. Det var andra året i rad som MFF lottats mot Inter. Definitivt ingen önskemotståndare, men denna kväll gick det vägen. Det blev 1-0. Men det var bud på fler. Och av många förgrundsfigurer denna kväll så var nog Joakim Nilsson med nummer 9 den som lyste starkast. Hans eminenta teknik ser vi prov på under dessa sekvenser. Men som sagt, mer än ett mål blev det inte. Spelarna fick ett fantastiskt fint stöd av publiken denna kväll och spontant tog de upp en applåd. Målskytten. Det är inte varje dag man får avgöra mot Inter, va? Visste du att den skulle sitta där? Ja, jag rör den inte mycket, va? Men jag vet att Bergom är på den också och touchar in den och fortsätter bort till hörnet, va? Så att det kändes underbart. Var det rätt att ni vann? Jag tycker det, vi har ju bollen mycket mer än dem. I och för sig så skapar de bra i första halvlek, va? Några bra nickar av Serena här, va? Men det kändes skönt. Ja, första målet var ju att vi ska vinna Allsvenskan och det har vi inte gjort nu. Men vi är en poäng ifrån att ha gjort det, så att vi räknar väl ganska bergsäkert med att vi gör vår femte raka. Och det var första hans mål. Andra hans mål var att vi skulle göra en fin...